Hej, du har precis kommit ut ur ett samtal här på Gastronomiskt Forum. Berätta vem du är och vad ni har pratat om. Mårten Götberg heter jag och jag kommer från Olof Viktors bageri i Skåne. Vi har pratat om behovet av att hitta ett tydligt gränssnitt mellan industri och hantverk i den branschen vi rör oss. Och då med inriktning på de regelverk som finns kring livsmedelsproduktion. Hur snårigt det börjar bli för oss lite mindre producenter. Och hur gick det? Ja, det var vi var ense om att vi hade liksom en stor utmaning och att vi liksom våra produkter riskerar att ändra ansikte lite grann när vi måste deklarera upp så väldigt mycket då. När vi tittar på det regelverket som har kommit och det som ska. Så vi var ganska överens om liknande erfarenheter. Och såg ett behov att vi måste formulera någonting. Och försöka få en dialog framförallt med Livsmedelsverket och se om man kan hitta en väg att gå. Hur har ni pratat om hur ni ska genomföra det? Kommer ni ha kontakt med varandra eller? Ja, på lite olika sätt kommer vi ha det. Det var ett par stycken i samtalet som var ganska engagerade, en del andra organ och sådär. Så att det var rätt intressant. Jag håller på att skriva färdigt protokollet, precis skriver mötet här. Men vi kommer att formulera det här på något sätt. Kommer vi göra. Och byta kontakter så ni kan driva frågan? Ja, absolut. Det kommer vi göra. Absolut. Vad roligt. Lycka till och tack så mycket. Tack så mycket. Tack.